Så har vi ter på systrarna här, Sara B. Thomsen och Annika Thomsen. Först av allt till Lucka i barn. Tack för det. Ja, Sara, blev det en distor så som blev vant att det får bli blev det Arvis distor du vant att gå finalen vill du säga? Ganska vant att det är sånt variant i början. Vi får sånt från Momta. Vi har på vägen. Men det blev nog sent i undan så det blev spännande alla vägen. Vart är Sidra vant att det skulle få en film på den vägen distor? Jag hoppas det, men jag kör jag tror helt på det. Okej, men så när jag pointat att statchen så hej stjärnan hot la äta lösna att gå på center. Blev det sent nervöst då? Jag vet inte blev nervös här. Vi hade rockna vitt då. Vi visste att det var komma som ett ålder till att skulle det komma tror jag att så skulle det gå samman då. Men i allt man sa att vi vill det där. Vi kommer att sluta som ett ålder och vi klarar att hålla fast Atlantis och Jöknen och klarar att hålla månen när att vi måste vänta. I åkare var det ganska värre som avgjorde. Hade så mycket känslan i vattenlösningen att det var värre spelare som lyckas som gjorde att de klarade att komma till någon. Ja, vi var det otroligt väl. Det finns inte några elvingar i stryknas där blir på. Så jag hade väl dock kort väl det. Då det var spalt vi i några år vid Chaltri och det var i för 2 år så igen vi vinna första förmålströdet i Chaltri och nu är det vi vinna första Steibakampisna. Är det kanske något som gör det sen det särskilt att vinna? Ja, det är alltid särskilt att vinna. Det är att man kämpar för det allt år i Jöknen. Så det är fantastiskt att vi har vid till att vinna. Helt säkert. Så jag kan ju fråga att tida väl långa löt och enkelt i för Lona att spela handboll. Tittar på här Rose down. Nej, det bästa är att vi att inte hoppas speciellt. Ja, och fortsätta dit. Ja, det vet jag inte. Jag vet inte. Jag vill du in och visa. När Kappegård helt slivet den för att det är Atlon. Självande. Ja, vi ligger ju 8 nu här och vi vill kämpa för att komma finalen här i Eisne. Det gör vi. Tack för det, Anna, för till Lucka. Tack för det. För det.